Hej och välkomna till frågestund med Erik Saade. Med mig? Vi kallar det va? Det låter ganska bra va? Ja, absolut. Okej, här har vi då första frågan. Titta, vi fick en bild där också. Det är från Nova, 4 år i Habo. Och så här såg hon ut när hon hejade på dig. När du var med i Eurovision. Och hon undrar, vad är du rädd för? Vad jag är rädd för? Jag gillar inte höjder. Så jag är ganska dålig på att åka karuseller och sånt där på nöjesfält. Till exempel fritt fall och de här. Det funkar inte för mig. Nej. Det kan jag. Men att flyga flygplan då? Det gör jag varannan dag, så att det har jag vant mig vid. Ja, det är ju tur. Annars skulle det vara svårt att komma till alla olika spelningar, gissar jag. Precis, det hade varit väldigt svårt att vara artist utan att flyga. Skaffa egna vingar. Nej, det hade ju inte heller gått. Det hade inte heller gått. Nej. Alltså, Olle Widegren i Visby undrar, vad gör man om man blir kissnödig medan man uppträder och dansar? Det var en intressant fråga, tycker jag. Oj, då är det bara att fortsätta. Och så får man hoppas på att man får någon slags liten paus. Så att man kan, det har absolut hänt mig flera gånger. Och kan du tänka på något annat då än så här, åh nej, jag borde egentligen behöva gå och springa på toaletten? Men mitt i en låt så tänker man inte på det. Men sen så får man alltid någon paus där man kanske är, om jag har min konsert där man har ett klädbyte eller någonting. Och då får man be bandet lira lite längre så att man hinner komma tillbaka in på scenen till nästa låt. Just det, samarbete, det är det som är grejen då. Precis. Ja. Och titta, här har vi också en till bild. Det här är faktiskt Anton, snart 4 år. Som dels tycker att du ger bra låtar och sen skriver, när lärde du dig cykla utan stödhjul? Ja, då ska vi se. Jag kan inte komma ihåg exakt vilken ålder. Jag var säkert runt 5, någonting sånt. Men jag har ju ett litet minne från att pappa första gången som jag skulle cykla på 2 hjul skickade iväg mig lite för fort. Han trodde, jag var väl säkert 4 kanske då. Och då tyckte han liksom att nej, men nu min son, nu ska du cykla på 2 hjul. Men jag försökte förklara att nej, men det kan jag inte. Och så, ja, jo men det kan du. Och så satte han mig på cykeln och skickade iväg mig. Sen cyklade jag 2 meter och sen så sa det pang. Så låg jag på marken. Så ni får se till att pappa där hemma inte har för bråttom. För allting tar sin tid och det är bara att träna och ta din tid. Det är ungefär som med dansen. Precis. Bara träna. Precis. Men gjorde du illa dig? Minns du det? Nej, det gjorde jag säkert inte. Nej. Jag är ju här idag. Ja, precis. Och det är vi väldigt glada för. Och du, Cornelia som snart är 4 år har 2 frågor. För det första, finns du på riktigt? För hon är inte riktigt säker. Ja, jag finns på riktigt. Jag tycker du känns väldigt riktig faktiskt, Erik. Härligt. Det var ju skönt att höra. Och sen så undrar hon också vilken som är din favoritmat. Jag har ju en pappa som är från Libanon och libanesisk mat är enligt mig världens bästa kök. Så att jag måste säga att all libanesisk mat är min favoritmat. Jag är beredd att hålla med dig, Erik. Jag är det. Det är bra. Och Signe undrar om du har några djur. Nej, inte nu för nu har jag ju flyttat hemifrån och bor själv. Men hemma hos min familj så har vi katter. 2 stycken. Vad härligt. Och hon undrar också vilken färg du har på ditt hus. Vet du det? Min familj som sagt har en villa nere i Skåne. Och den är blå faktiskt. Blå? Kan man säga. Ja, en slags blå. Det är lite blågrå typ. Ja, snyggt. Så att den är, jag tycker den är fin. Ja. Och Layal som är 5 år undrar, för hennes pappa kommer från Libanon, precis som din. Och undrar om du har varit i Libanon. Det har jag. Då var jag... Vad var då? Jag var 9 år gammal tror jag, när jag var där. Kommer du ihåg något från det då? Absolut, det gör jag. Jag minns att det var väldigt, väldigt varmt. Jag fick typ värmeslag så att det var inte bara kul. Nej, det gäller att dricka mycket då och försöka svalka sig. Precis. Det är väldigt mycket varmare än i Sverige. Det är det. Sommaren. Och Julia undrar, vad tycker du om att göra när du inte sjunger? Då, som jag sa tidigare i programmet, så sa jag att jag gillar att umgås med nära och kära och familj. För familjen är det viktigaste man har. Och när man jobbar väldigt mycket så har man ju inte tid att träffa alla. Nej. Så när jag väl är ledig så ägnar jag min mesta av min tid till att träffa alla. Det tycker jag är klokt. Då blir nog de väldigt glada också. Att de får träffa dig. Det får jag hoppas. Så att de inte bara får se dig på TV. Precis. Och här har vi en fråga från Ajin som undrar vilket land du och dina föräldrar kommer ifrån.
Som sagt, min pappa kommer från Libanon och min mamma är från Sverige. Emily, 9 år, i Olofstorp, undrar om du har gjort bort dig på scenen och hur i så fall? Det gör man jämt, brukar jag säga. För att på scenen, när man får feeling, framförallt när man kör egna konserter som är 75 minuter långa, då har man väldigt lång tid på sig att göra bort sig. Så att när man får feeling så gör man alltid konstiga saker. Det behöver inte vara något speciellt. Det kan vara alltid från att man skriker någonting eller bara hoppar på något konstigt sätt och så inser man, oj, vad gjorde jag där? Liksom, det där kan inte vara så snyggt. Hoppas de inte kommer ihåg det. Precis, det händer hela tiden. Då ser vi fram emot kommande konserter så får vi se om du lyckas göra bort det lite. Precis. För det är ju lite roligt också, för alla. Ja, i de flesta fallen tror jag inte folk märker det. Mer än jag själv och mina musiker och mina dansare. Men, Precis. Ja, det gäller att dölja det på ett bra sätt. Genom att le och sjunga. Men hörru du, här är ju en fråga då från Amelia som snart fyller 5. Hon undrar, äter du ägg till frukost? Ja, inte alltid, men väldigt ofta. Det är gott ju. Hur är det då? Kokt, stekt, äggröra? Jag gillar stekt äggröra. Det är det tycker jag är riktigt gott. Eriks äggröra, det är gott till frukost. Precis. Jaha. Det här är något som fler undrar faktiskt. Det är från Noah, 5 år. Hur krossar du glasen där på scenen? Det är inte jag som krossar dem egentligen. Är det inte? Nej, det är en scenshow och det är en utlösare helt enkelt som sitter och planterar det i glasen. Så kommer de på ett visst ställe i musiken. Och det är en del av showen och storyn i mitt performance i just Popular. Men då, så det är någon typ som trycker på en knapp och så finns det någonting i glaset som gör att de smäller? Små bomber helt enkelt i glaset som gör att de smäller. Små bomber i glaset? Det låter ju väldigt avancerat. Ja, det kan man väl säga att det är, men det är också ett väldigt starkt uttryck i showen och det var det som var det viktiga såklart för mig. Så det är inget man ska göra hemma helt enkelt. Det är bara något som beskrev en story väldigt bra i den låt som jag framförde. Ja, det var ju hur coolt som helst, det får man säga. Tack. Jag skulle vilja säga att ditt nummer var ju det coolaste i Eurovision. Tack. Tror jag alla där hemma håller med om också. Och Max i Skövde undrar, vilken är din favoritfärg, Erik? Oj, det beror på vad. För det är alltid olika. Jag gillar ju lila till exempel. Ja, det är snyggt. Lila tycker jag är extremt fint. Ja. Så det är en av mina favoritfärger kan man säga. Just det. Lila är bra. Så undrar Alexandra Saad, 6 år. Hur kunde du krossa glasrutan, eller de krossa glasrutan, utan att du skadade dig? Hur gjorde du för att du inte skadade dig? Det är ju sånt här härdat glas. Så att, det blir inga vassa glasskivor helt enkelt. Vad bra. Och sen måste jag ju såklart blunda och skydda mig på rätt ställe i låten. Ja, det är bra att du vet, och den som trycker på knappen vet att där ska det komma. Precis. Men det är också då, så därför kanske jag så. Du tar ju upp armen där för att skydda dig. Ja, det måste man göra. Jaha, och då skulle jag vilja säga så här, tack så mycket Erik för att du ville komma till denna frågestund.